Välkomna till ett helt nytt avsnitt av Bessemer Hockeyfönster. Denna gång är det säsongsavslutning, men i detta avsnitt. Timrå bröt en 9 matcher lång förlustsvit när Leksand besegrades med 3-6 på borta is. Bland annat efter ett nytt SHL-rekord. Djurgården vann över de regerande mästarna Växjö, tack vare ett matchstraff bland annat. Vancouver Canucks tog en mycket dramatisk vinst på övertid borta mot San Jose Sharks. Montreal Canadiens tog en minst sagt nödvändig vinst. Cole Caulfield blev stor matchhjälte. Sen så i detta sista avsnitt för säsongen så ska det handla om Winnipeg Jets och för ovanlighetens skull en spelare som inte spelar i NHL, nämligen Mark Hrivík. Välkomna till säsongsavslutningen av Bessemer Hockeyfönster. Timrå har efter 9 raka förluster vunnit en bortamatch. Först så inträffade något extremt ovanligt, nämligen 4 mål på 40 sekunder. Det har aldrig någonsin hänt i SHL-historien att det blivit 4 mål på 40 sekunder tidigare. Det tidigare rekordet var från 1979. Då var det 51 sekunder. Först var det Erik Andersson som gjorde 0-1. 12 sekunder senare kvitterade Max Verneau. 13 sekunder efter det så gjorde Robin Alvarez 1-2 för Timrå. Och ytterligare 15 sekunder senare så satte Didrik Strömberg 1-3 till Timrå. 4 mål på 40 sekunder innebär nytt rekord i SHL. Timrå vann till slut matchen med 3-6. Winnipeg Jets vann mot bottenlaget Seattle Kraken. Matchen slutade 3-5 och Kyle Connor med både mål i tombur och assist i 3-4 målet blev matchvinnare för Jets. Han satte 3-5 pucken i tombur. Frölunda körde över Oskarshamn hemma i Skandinavium. Efter att Elmer Söderblom inlett målskyttet i första perioden så bjöd Oskarshamn Frölunda på 2 mål i boxplay. Oskarshamn gör ju mål åt Frölunda! Titta vad han slarvar! Vad är det han gör, Kim Rosdahl? Uttryckte sig matchens kommentator Patrik Westberg vid målen. Matchen slutade till sist 6-1 till Frölunda. Djurgården vann mot Växjö Lakers med 6-2. Efter 2 snabba mål i första perioden så åkte Växjös Viktor Stjernborg på ett matchstraff för en spark, vilket resulterade i 5 minuter powerplay för Djurgården. Efter den sekvensen var det Djurgårdens match och Växjö var aldrig riktigt nära att hota efter matchstraffet. Luleå-målvakten Jesper Wallstedt blev skadad 5 minuter in i den tredje perioden i bortamötet mot Rögle. Efter att han reste sig ganska hastigt så la han sig och ganska snabbt och tog sig för höften för att sedan tvingas hjälpas av isen. Luleå förlorade med 4-2. Montreal Canadiens tog en minst sagt oväntad vinst hemma mot St. Louis Blues. Hjälte blev Cole Caulfield som både kvitterade med endast 10 sekunder kvar och dessutom så avgjorde han på övertid. Det var Habs 9:e vinst för säsongen och St. Louis tappar viktiga poäng i kampen om slutspel. SHLs värvningsfönster är stängt för säsongen, men trots det så har lagen värvat till sig en hel del spelare, framförallt från KHL som har avslutat grundseriesäsongen. Nu så ska vi se ett inslag om Winnipeg Jets. Så det kikar vi på nu. Atlanta Thrashers bildades 1999 i Atlanta i Georgia i sydöstra USA. Atlanta debuterade i NHL säsongen 1999-2000 och deras första match var den 2 oktober 1999 mot New Jersey Devils. Thrashers förlorade den med 4-1. Thrashers var aldrig något topplag. Enda titeln Atlanta vann var en divisionstitel 2007. Atlanta gick dessutom bara till slutspel en gång och det var säsongen 2006-2007. Då blev Thrashers överkörda i åttondelsfinalen av New York Rangers med totalt 4-0 i matcher. Den 31 maj 2011 blev det klart att True North Sports and Entertainment hade köpt Atlanta och ville flytta laget till Winnipeg. Och den 21 juni 2011 så blev flytten officiell.
Den 24 juni samtidigt som Winnipeg draftade Mark Scheifele som nummer 7 så gick ägargruppen ut med att laget skulle heta Winnipeg Jets. Precis som föregångaren som omlokaliserades till Arizona 1996 och blev Phoenix, numera Arizona Coyotes. Winnipeg har inte vunnit någonting sedan flytten till Manitoba. Inte heller någon Stanley Cup. Inte heller föregångaren dagens Arizona har lyckats vinna en Stanley Cup. Jets har sedan 2011 varit i slutspel 5 gånger. Första gången var 2015. Då blev Jets överkörda av Anaheim Ducks med 4-0 i matcher i åttondelsfinal. Säsongen 2017-2018 är föreningens bästa sedan bildandet 1999. Då gick Winnipeg ända till semifinal där de förlorade mot nykomlingen Vegas Golden Knights med 4-1 i matcher. 11 april 2018 så vann Winnipeg sin första slutspelsmatch någonsin. Jets besegrade Minnesota Wild med 3-2 i den första åttondelsfinalen. Den här organisationen Winnipeg har aldrig vunnit en slutspelsmatch innan den 11 april 2018. Winnipeg slog sedan ut Nashville Predators efter att ha vunnit Game 7 på bortais med 5-1 i kvartsfinalserien. Säsongen 2018-2019 blev det respass redan i åttondelsfinalen för Winnipeg. De förlorade mot de blivande mästarna St. Louis Blues med 4-2 i matcher, efter att ha förlorat samtliga hemmamatcher i slutspelet. Säsongen 2019-2020 förlorade Jets kvalificeringsrundan till åttondelsfinalen mot Calgary Flames med 4-1 i matcher. Efter att Flames Matthew Tkachuk skadat både Mark Scheifele, Patrick Laine och Blake Wheeler så hade Winnipeg inte det slagkraftiga laget de på pappret från början hade. Och i och med pandemin så fick inga andra spelare komma in i bubblan i Edmonton. Så Winnipeg kunde inte stå emot med en tunnare trupp och missade åttondelsfinalen. Säsongen 2020-2021 så lyckades Jets svepa Edmonton Oilers i åttondelsfinalen och vinna med 4-0 i matcher. För att sedan helt oväntat bli överkörda med 4-0 i matcher mot Montreal Canadiens i kvartsfinal. Säsongen 2021-2022 har Jets underpresterat och huserar utanför slutspelet. Lagkaptenen i Winnipeg är Blake Wheeler och han spelar med nummer 26. Hemmaarenan hette i Atlanta Philips Arena och i Winnipeg Canada Life Center, tidigare Bell MTS Place. Nu så ska vi se ett inslag om Marek Rivik som för ovanligheten skulle inte spela i NHL. Så det ska vi kika på nu. Marek Rivik är född den 28 november 1991 i Kadsa som då låg i dåvarande Tjeckoslovakien, numera Slovakien. Rivik är center men kan även spela som vänsterforward. Han blev aldrig draftad av något lag. Marek har bara spelat 26 matcher i NHL med New York Rangers respektive Calgary Flames och han har bara mäktat med 3 assist. För ovanlighetens skull så har vi inte valt en NHL-spelare denna vecka. Marek Riviks största framgång har kommit med Leksands IF i SHL. I SHL så har Rivik hittills stått för 81 poäng på 90 matcher för LIF, fördelat på 26 mål och 55 assist. Även i slutspelet 2021, där Örebro gjorde processen kort med Leksand, så gjorde Marek 2 assist på de 4 förlustmatcherna. I KHL så har Rivik spelat 70 matcher och gjort 17 mål och 21 assist och totalt 38 poäng för Vitias Podolsk respektive Nizhny Novgorod. Mitt under OS i Beijing blev det klart att Marek bryter kontraktet med Novgorod och åker tillbaka till Leksand efter turneringen. Leksand fick efter beskedet ta emot en massa kritik från flera experter som menar att Riviks återkomst innebär ett ras för Leksand och att det var det sämsta Leksand kunde göra och bara lita av det som sades. Vad Marek Rivik kan åstadkomma i Leksand denna säsong återstår att se. Säsongen 2020-2021 vann han hela SHLs poängliga, ligans MVP och guldhjälmen bland annat. Det var det vi hade att erbjuda för denna säsong.
Glöm nu inte gilla, subscriba så ni inte missar när vi släpper nytt material på kanalen. Nu är det programvecka nästa vecka, vilket innebär att det inte blir någon inspelning och sen är det lovvecka. Prenumerera gärna på Bessemer Media och Bessemer Skolans YouTube-kanaler för mer content. Så ses vi när vi ses. Tack för att ni har kollat.